Jag fick ett paket på posten. Avsändare var en pensionerad reporter som ville att jag skulle ta över hans arkiv om Thomas Quick. Det var polisutredningar, domar, böcker och tidningsartiklar. Det jag visste var att 6 enhälliga tingsrätter dömt honom för 8 mord. En del säger att han är Sveriges värsta seriemördare. Andra är tvärsäkra på att han bara är mytoman. Själv hade jag ännu ingen uppfattning. Jag skrev ett brev till Quick, trots att jag visste att han inte talat med journalister på flera år. 2001 avbröt han allt samarbete med polisen och gick in i tystnaden. Till min stora förvåning fick jag svar redan efter ett par dagar. Bästa Hannes Råstam, tack för de vänliga raderna. Efter att ha funderat en dag är jag beredd att ge ett positivt svar. Jag träffar dig gärna under förutsättning att det blir ett förutsättningslöst möte. Sommarens 2 besök i Säter följdes av ännu ett i september, då vårt samtal tog en dramatisk vändning. Han ville för första gången berätta allt som hänt. Den sanna historien om Thomas Quick. Vår historia börjar för exakt 18 år sedan, den 14 december 1990, när Thomas Quick rånar sin egen bank. Han döms till rättspsykiatrisk vård och placeras på Säters sjukhus. När Thomas Quick nu vill berätta sin historia ger han mig också tillgång till någonting som ingen utomstående tidigare har sett. Journalerna från Säters sjukhus. Jag läser hur han i terapin började berätta bizarra historier om våld och övergrepp i barndomen. Som den om Simon, hans lillebror, som föddes på tröskeln till sovrummet där Quick våldtogs av pappan. Det jag minns hur jag har berättat det är att han föddes i samband med ett sexuellt övergrepp på mig själv. Både från min pappas och mammas sida. Det är mycket märkligt. Och hur han, nu minns jag inte hur jag har berättat hur han dödades, men han dödades genom en hals, huvudet skärs av. Och sen placeras, så packas det här döda fostret eller nyfödda barnet in i tidningspapper och läggs på en pakethållare på en cykel. Och så cyklar pappa och jag iväg med detta döda barn och begraver honom på en plats utanför Främby. Vad finns det för verklighetsbakgrund till den här historien? Ingen som helst. Ingen som helst? Ingen som helst. Och läkarna som tidigare varit skeptiska till att överhuvudtaget ge honom terapi blir nu allt mer intresserade av hans berättelser. När berättandet sker, när jag till exempel berättar om Simon, hur han föddes och hur han dödades och hur han begrovs, så finns det alltså en enorm respons. Alltså en kolossal respons som förstärker berättandet och som gör det så lätt att gå vidare och spinna på historien och historierna och så vidare. Och det är inte bara respons från terapeuten, det är respons också från terapeutens handledare, hennes kollegor och så vidare. Och det här, alltså enorm respons. Och som man i en svag situation också givetvis svarar på. I terapin upplevde Thomas Quick en stark förväntan på berättelser med sig själv som gärningsman. Enligt terapeuternas teorier var mord och sexualbrott ett sätt att berätta om övergrepp i barndomen. I samband med en badutflykt uttryckte han sig besynnerligt gentemot en skötare han uppskattar mycket. Han hörde sig för om hur reaktionerna skulle bli om han gjorde något mycket grovt.
Jag säger någonting om att ja, det finns ju hemligheter i mitt liv. Och det där nappade den här personalen på och berättar i sin rapport. Då. Och det där tas upp sen med mig. Och då säger jag vidare, ja, men jag kanske har begått något svårare brott. Och så blir det den här historien om att ja, jag har nog dödat Johan Asplund. Polisen i Sundsvall efterlyser 11-årige Johan Asplund från Sundsvall. Han har inte varit synlig sen... Jag gick hemifrån ungefär 10-8 och då låg Johan fortfarande i sängen och läste. Och det brukar han göra när jag går till mitt arbete. Johan Asplund har varit försvunnen i 12 år när Thomas Quick börjar tala om mordet. Han säger att han tror att han har med försvinnandet att göra. Men terapeuterna lockar fram minnesfragment av mordet och Thomas säger snart att han är övertygad om sin skuld. Han beskriver det närmast som fantasier där han varit oklar på om det här verkligen har inträffat. Men han har nu fått fantasierna bekräftade som en följd av den pågående psykoterapin. Samtalen om mordet på Johan Asplund stannar inom sjukhusets väggar ända tills Thomas Quick en dag pratar med en ny terapeut. Hon heter Birgitta Ståhle och ska bli en av huvudpersonerna i Quick-utredningarna. Birgitta Ståhle tar Quicks erkännande på stort allvar och 2 veckor senare sitter han i polisförhör. Och han delges misstanke om mordet på Johan. Johanfallet, ett av Sveriges mest uppmärksammade mord, håller kanske på att få sin lösning. Det gäller den 11-åriga Sundsvallspojken Johan Asplund. En patient på ett mentalsjukhus påstår sig ha utfört mordet och åklagaren tar allvarligt på erkännandet. Thomas Quick vill undvika att bli åtalad för mordet på Johan, men samtidigt vill han inte bli avslöjad som lögnare i terapin. Han hoppas kunna uppnå detta genom att erkänna ett annat brott. Det var ett brott som var preskriberat och inte skulle kunna tas upp. Och då nämnde jag att jag dödat en pojke som heter Thomas Blomgren när jag var väldigt ung. Mordet på 14-åriga Thomas i Växjö hade förblivit ouppklarat i nästan 30 år. Och snart kan Quick berätta häpnadsväckande detaljer om brottet. För trots att han är under utredning för mord så bor han på en öppen avdelning med stor frihet. Enligt journalen reser han till Stockholm i augusti 93 och ytterligare en gång i september. Men vad han gjorde har förblivit en hemlighet i 15 år. Jag har ju alltså permissioner från sjukhuset och åker till Stockholm och besöker alltså Kungliga biblioteket och letar rätt på tidningslägg, alltså sådana här mikrofilmer, och vevar fram tidningsartiklar om mordet på Thomas Blomgren 1964 i Växjö. På Kungliga biblioteket finns artiklarna från 64 bevarade. Här beskrivs i detalj skadorna på Thomas Blomgrens kropp. Ett blåmärke på höger kind, blod på ryggen, hur han var klädd och hur kroppen låg när han hittades. Det fanns foton på den här boden där han hittades. Det fanns några foton från Folkets park. Sen har jag någon slags minnesbild också av att det fanns ett översiktsfoto i någon tidning som visade hur bostad låg i förhållande till Folkets park och hur han kanske hade gått. Det fanns väldigt mycket uppgifter. Och det där läste jag in och antecknade och tog med mig tillbaka till Säter. En månad efter besöken i Stockholm konstaterar överläkaren att den intensiva psykoterapeutiska bearbetningen har gett resultat. Patienten har kommit ihåg skeendet då han som 14-åring i Växjö dödade en annan 14-åring vid namn Thomas. Samtidigt har åklagaren Christer van der Kvast bestämt sig för att utreda mordet på Thomas Blomgren, trots att brottet var preskriberat och inte kunde leda till åtal. Ur den synpunkten så blev det ju så att säga en slags teststation i all enkelhet att vi faktiskt passade på att stämma av hans uppgifter just i det fallet trots att det var preskriberat. Men det hade ju bäring på fortsättningen kan man säga som då redan var klar i sån mening att Johan-fallet var ju uppe på bordet.
I samtliga mord som Thomas Quick erkänt har åklagaren varit helt beroende av Quicks berättelse. Hans erkännande räcker inte för fällande dom, inte ens för åtal. Och det finns ingen teknisk bevisning i något av fallen som binder Thomas Quick till offret eller brottsplatsen. Inga fingeravtryck, inget DNA, inga vittnen som sett honom på brottsplatsen. De detaljerade uppgifterna om det 30 år gamla mordet på Thomas Blomgren fick därför stor betydelse för hur polis och åklagare såg på Quick som möjlig gärningsman. Ja, jag minns det väl som så att jag har på direkt fråga sagt att jag bedömde det vid någon tidpunkt så att hade det inte varit preskriberat så hade jag haft ett läge att pröva saken i domstol. Vad var det som gjorde dig övertygad om det? Om man skulle? Ja, egentligen samma huvudsakliga moment som gäller i alla kvickutredningar. Alltså att han lämnar alltså uppgifter successivt på olika sätt, men som då anknyter till att vi hela tiden måste ha någon på plats rent fysiskt där gärningen är begången eller där offret är hittat. Alltså allting var förklarat och inget oförklarat. Han hade alltså en väldigt konkret och exakt skadebild som han berättade för oss och demonstrerade. Och var väldigt påtagligt, kom jag ihåg, hur han kunde placera offret Blomgren mycket exakt i en litet, mycket trångt utrymme, ett uthus av något slag. Quick säger att han inte hade några tankar på att fullfölja ett erkännande som skulle hålla hela vägen till en fällande dom. Men han ville behålla psykologernas intresse och vara en intressant patient. Därför att jag hade antytt och kanske också sagt att jag hade dödat någon. Och då ville jag inte framstå som om jag hade farit med osanning. Men då kunde jag alltså ta fram ett mord där jag inte kunde bli åtalad. Och så sen så småningom slingra mig ur det här med Johan Asplund och så vidare. Men då skulle jag ändå vara trovärdig både i terapin och annat. Men berättelsen om Thomas Blomgren fick inte den verkan Quick tänkt sig. Den hade tvärtom övertygat utredarna om att Quick var en högst trovärdig mördare som skulle utredas vidare. Och det blir alltså helt avgörande också för fortsättningen. Åklagare van der Kvast var informerad om Thomas Quicks resa till Stockholm, men han har fortfarande ingen aning om vad han gjorde där. Om man säger att han satt på KB, Kungliga biblioteket, tidningsavdelningen. Ja, inte vet jag vad han gjorde där, om han nu gjorde det. Han gjorde det. Ja, du vet väldigt mycket. Ja, jag vet väldigt mycket. Ja, och läste vad då? Ja, om Thomas Blomgren bland annat. Ja, men det är fortfarande så att det som vi har som central bevisning så långt vi överhuvudtaget har kunnat kolla är inte den typen av material. Det är ju det som har varit idén. Om det sen visar sig att vi har fel, à la bonheur, ja, då får man väl ompröva situationen. Efter intervjun har Christer van der Kvast meddelat att han ändrat uppfattning i fallet Thomas Blomgren. Han anser inte längre att uppgifterna skulle räcka för ett åtal, men han tillägger samtidigt: det bör kanske påpekas att även en visad inläsning från Quicks sida inte utesluter att han är gärningsman. Men frågan är om inte detta fotografi utesluter Quick som mördare i fallet Thomas Blomgren. Jag har alltså ett väldigt starkt och säkert alibi i frågan om mordet på Thomas Blomgren. Han dödades alltså i pingsthelgen 1964. Och den helgen så konfirmerades jag och min tvillingsyster i Falun. Och det var alltså en konfirmation som varade i 2 dagar. Bilden visar Thomas och hans tvillingsyster på deras konfirmation pingsthelgen 64. De konfirmerades i Falun på 53 mils avstånd från brottsplatsen i Växjö. När jag granskar polisens videoinspelningar känner jag igen vissa scener som jag sett på TV. Korta klipp med en obegriplig och sinnessjuk seriemördare som beter sig. Jävlar, satans jävla grisjävel! Du satans jävla grisjävel!
Men nu ser jag också någonting annat. Jag ser en förvirrad och drogpåverkad person som inte verkar veta vad han är. Och jag hör avslöjande samtal mellan Kvick och hans vårdare. Har du ingen växel då? Mm. Kan du ta den utan vatten? Jag har det. Har du en kolla här? Jag kan med. Jag ska ta en till på en gång. Ja, kanske. Xanor är ett snabbverkande bensodiazepin. Och Kvick får många olika sorters bensodiazepiner. Starkt beroendeframkallande och narkotikaklassade preparat. Och Kvick verkar ha obegränsad tillgång. Men alltså flera milligram Xanor per dag. Flera tiotals gram Stesolid per dag. Till natten ett par olika Halcyon och andra preparat i kombination till natten. Alltså det var jättemängder. I medicinjournalerna ser jag hur det ofta bara går ett par timmar mellan tabletterna. På ett av videobanden framgår det hur Kvick ber att få överdosera. Nej, jag kan inte, orkar inte någon mer. Jag orkar inte. Jag får ta en till sen och det är skitsamma om jag överdoserar lite. Ja, det var länge. När polisutredningarna startade ökade medicineringen och Thomas Kvick gled in i ett legalt missbruk. På Säter kallades det för vidbehovsmedicinering. Och behovet var särskilt stort när Kvick vallades på brottsplatserna. Kvinnan som alltid syns vid Kvicks sida under vallningarna är hans terapeut Birgitta Ståhle. I journalerna framstår hon som den mest entusiastiska över Kvicks berättelser. Birgitta Ståhle skriver att Thomas Kvick gör stora framsteg med ökad verklighetskontakt samtidigt som vårdarna på avdelningen gör anteckningar om hur de måste pressa i Kvick ångestdämpande narkotikaklassade preparat. Thomas regredierade under terapisessionen på förmiddagen med kraftiga ångestattacker och kramptillstånd. Personalen fick hålla i honom och ge honom två klysmas Stesolid à 10 milligram. I journalanteckningarna framträdde bilden av en människa i djupaste nöd. Men han är nu svårt beroende av höga doser av bensodiazepiner och medicinen hjälper honom att berätta. Jag blev hämningslös, så skulle jag vilja uttrycka det. Det fanns inga som helst hämningar i mig. Alltså det underlättade berättandet, det fick mig att få kraftiga ångestanfall, fick mig att skrika om nätterna, gjorde... Alltså det förstärkte mitt berättande på så vis att mina ångestreaktioner var så starka och ångestreaktionerna i sig bekräftade berättandet utåt sett. Då. De egna erfarenheterna att han som barn utsatts för föräldrarnas försök att döda honom är tätt sammankopplade med de pojkar han själv senare dödat i vuxen ålder. Mer ångest ger bättre och trovärdigare berättelser och samtidigt tillgång till mer medicin. Göran Kjellberg som tog över som verksamhetschef på Säter i början av 2000-talet bekräftar riskerna med den här typen av läkemedel. Bensodiazepiner är bra om det används med försiktigt och måttet. Det är inget som helst tvekan, det är väldigt bra medicin. Men det kan också missbrukas och misskötas av patienter. Och höga doser till personer som har dålig impulskontroll, som har svårt med det, så är det också hämningslösande. Förre chefsöverläkaren Göran Kjellberg skriver i journalen att Kvick använder medicinen i kicksyfte och att det handlar om ett direkt missbruk. Men nu är vi i mitten av 90-talet och bensodiazepinerna flödar på Säter och Kvick har förlorat kontrollen. Men ett intressant tillstånd i det här, alltså terapeutiskt. Alltså den här uppmuntran, det här pockandet. Åh, otäckt det här. Så jävla otäckt. Men i det här terapeutiska så fanns det ett intressant tillstånd, ett katatoniskt tillstånd med stelhet. Och i ett sånt tillstånd hamnade jag
i rummet. Jättepåverkad av den så. Och det måste ju åtgärdas givetvis. Med mera bensodiazepiner. Så en läkare kommer in och sätter alltså en nål på handryggen så att han kan spruta in intravenöst bensodiazepin. Och det sker alltså. Jag sitter så här i min fåtölj och han sitter och skjuter i mig bensodiazepiner. I journalerna framgår att injicerandet inte är en engångshändelse. Jag funderar på vad det innebär för en brottsutredning att den som utreds är konstant drogpåverkad. Han medicinerade ju alltså under perioden på olika sätt, lugnande och annat. Han hade hyperventilerat under övningarna ibland och fick ju vårdas långa stunder alltså under de här sammanbrotten, vad man ska kalla han hade. Och det var ju vård, jag menar, vad ska jag ha för synpunkter på det? Det fick jag överlåta till läkarna. Ja, man kan ju ställa frågor om det. Ja, det har jag väl förmodligen gjort utan att komma ihåg någon exakthet på den punkten. Alltså, bensodiazepiner har ju alltså en hämningslösande effekt. Jo, men det kanske... Totalt. Man kan ju vända på steken och säga då, ja, det kanske var det som behövdes. Det kanske var det som behövdes, säger åklagaren. Och precis så var det. För när Kvick slutade missbruka läkemedel så slutade han också erkänna mord. Men om nu Kvick hittade på sina erkännanden så borde väl det ha upptäckts under 8 år av förundersökningar och 6 rättegångar. Jag bestämmer mig för att åka till Washington och prata med Greg McCrary. Som FBI-agent har han utrett mer än 1000 mord och har dessutom läst delar av Kvick-utredningen. McCrary har också stora kunskaper om falska erkännanden och att det finns uppenbara riskgrupper. You have to be very careful when you're dealing with people with mental issues, drug issues, or youth. Those are vulnerable populations. It's from those populations that we're most likely to get false confessions, especially with someone with a mental illness or mental disorder. The challenge is to not get them to falsely confess, to get a true confession if they did it, but to be very careful not to lure them along the way where they end up confessing falsely. Det handlar om att kunna avgöra när den misstänkte lämnar information som bara kommer ifrån honom. The person has to either tell you something only the killer would know that he couldn't learn from newspapers or TV or from an interviewer who inadvertently gave him information that he later, you know, fed back. And he has to give you evidence that you were even unaware of. När ett spaningsmord klaras upp brukar bevis som DNA, fingeravtryck och vittnesmål falla på plats och knyta den misstänkte till brottet. Men det har inte skett i något av de mord som Kvick erkänt. Kriminalkommissarie Jan Olsson deltog i 2 av mordutredningarna. Erfarenheter från spaningsmord runt om i landet där det har klarats upp efter kanske 1, 2, 3 år. Så visar det sig nästan alltid att den som senare blir åtalad och dömd återfinns någonstans i utredningen. Men Thomas Kvick förekommer inte i en enda av de utredningar som gjorts om morden han erkänt. Han återfinns inte. Och det här är en sån där sak som alla poliser, alla som sysslar med det här, för dem är det självklart. Och det är därför som så väldigt många poliser runt om i landet som sysslar med den här typen av brott tycker att detta är orimligt. När den här typen av bevisning saknas så blir förhören ännu viktigare. Greg McCrary beskriver hur lätt det är att information överförs från förhörsledaren till den misstänkte. I have a friend in Washington DC, a homicide investigator who admits having obtained 2 false confessions and one he would to this day, he would believe the person was legitimately guilty and confessed truthfully had he not recorded that interview. And he found that he'd given up the information inadvertently during the course of that interview, which when the suspect fed it back later, he thought was proof of guilt, exclusive knowledge. He didn't even realize that he had provided that information. Ett erkännande som bara innehåller uppgifter som polisen redan känner till är ett varningstecken på att informationen egentligen kommer från förhörsledaren.
Och när jag läser kvickutredningarna så lägger jag märke till att avgörande uppgifter flera gånger dyker upp på märkligt sätt. Och det gäller redan första gången Kvick döms för mord. Charles Selmanowicz blev bara 15 år. Han försvann spårlöst efter en skoldans i Piteå 76. Hans försvinnande förblev en gåta, men 17 år senare hittades ett kranium i ett skogsparti inte långt från hans hem. Kriminaltekniker och rättsläkare kunde inte fastställa dödsorsaken, men såg inga tecken till något brott. Jag minns ju alltså med tydlighet hur jag satt i dagrummet på avdelningen och läste Dagens Nyheter och såg en notis om att man hade hittat kvarlevor efter en Charles Selmanowicz. Och det var väldigt få uppgifter, men det var tillräckligt för att kunna berätta göra en berättelse. Det var kriminalinspektör Seppo Penttinen som var förhörsledare. Kvick erkände att han mördat Charles, men han förstår fortfarande inte hur det han berättade kunde räcka för en fällande dom. I domen fäster tingsrätten särskild vikt vid att Kvick kunnat berätta vilka kroppsdelar som saknades på fyndplatsen. Men jag läser i förhöret att denna avgörande uppgift kom fram under en paus i förhöret när bandspelaren var avstängd. Ja, du var ju inne här under ett resonemang när det var paus här, eller innan vi började förhöret, om att du skulle ha tagit med dig någon kroppsdel ifrån den här platsen. Och sen under samtalet så nämnde du också att det hade hänt någonting med hans ben. Och när jag pratar om det här nu så nickar du jakande på det. Förstår jag dig rätt om du har avlägsnat ett ben? Ja. Jag tänker på McCrarys råd i USA. Ställ inga ledande frågor. Banda så att du kan upptäcka när du överlämnar information och prata så lite som möjligt själv. Men det som händer sedan i förhöret är ännu mer intressant utifrån risken för falska erkännanden. Tar du med dig båda underbena därifrån? Ja. Vid tidpunkten för detta förhör har polisen inte hittat något av underbenen, så Kvicks svar är för tillfället helt korrekt. Men vid en ny platsundersökning hittar teknikerna ett av de saknade underbenen. Då görs ett nytt förhör med Kvick. Men ett ben med underben och lårben? Ja, ja. Det ska inte finnas på platsen? Nej. Kvick bekräftar alltså det som Seppo Penttinen för tillfället känner till om saken. I'm asked many times to review interviews and interrogations, and the first thing I flip through and just take a very quick look at this. How much talking is being done by the investigator and how much is being done by the suspect? It should be heavily weighted to the suspect with very little information from the interviewer, because the interviewer who knows things can give up information. Och frågetecknen kring Seppo Penttinens förhörsteknik förstärks när jag läser nästa förundersökning. Hösten 94 har Kvick erkänt ett stort antal pojkmord, men är bara dömd för mordet på Charles Selmanowicz i Piteå. Bilden av pojkmördaren förändras drastiskt när han erkänner det 10 år gamla mordet vid sjön Apojaure utanför Gällivare. Två holländska turister hittades brutalt knivmördade i sitt tält. Men när Kvick sitter i sitt första förhör står det snart klart att hans svar innehåller uppenbara fel. Han säger att kvinnan har långt hår trots att det är stubbat. Han säger att hon är naken på överkroppen trots att hon är fullt påklädd. Och han säger att tältet är grågult trots att det är blått. Till slut frågar sig på Penttinen: är du övertygad om att du har gjort det här? Nej. Vad är det som gör dig tveksam? Ja, vad som gör mig tveksam det är att dels av våldets karaktär först och främst. Är det någonting annat då som du tänker på som förvånar dig lite grann? Ja, att det var en kvinna med. Alla Kvicks erkännanden har börjat med en berättelse som inte stämmer med kända fakta. Därefter korrigeras den bit för bit tills åklagaren tycker att det räcker för åtal. Tingsrättens ledamöter läser inte förhören
utan måste förlita sig på att förhörsledaren inte hjälper Kvick att berätta. Men efter det första förhöret om tältmordet i Apojaure ringer Seppo Penttinen upp Kvick just för att korrigera felaktiga uppgifter. Jag ringde ju upp dig och sa att det här var inte så trovärdigt. Mm. Och då ändrade du dig. Dels beträffande kvinnans utseende och vad var det andra för någonting? Tältet. Tältets färg var det. Ja. Seppo Penttinen har avböjt att medverka i den här dokumentären och hänvisar till förundersökningsledaren Christer van der Kwast. Seppo Penttinen var instruerad från mycket tidigt stadium att notera nu alla tillfällen ni har haft de här kontakterna eftersom jag förutsåg att det här kunde bli ett problem om det blev diskussioner vid sidan av. Förhörsledaren Seppo Penttinen har noterat samtalet, men av hans anteckning får man felaktigt intrycket att det är Kvick som vill att ändra sitt vittnesmål. Ibland är det så här i förhören. Vi vet i förväg att de här omständigheterna 1-10, de är egentligen oanvändbara ur förhörssynpunkt. I den meningen att de är så pass spridda, kända, eller där vi säger att det här kan vi alltså inte använda egentligen. Och då kan det vara så att man några gånger tar genvägar in för att ha en berättelse som löper. Att ge honom de sticken som vi vet är ointressanta. Och Kvickutredningen har uppenbarligen haft som metod att hjälpa Kvick med fakta i målen. Därför är det också intressant att se vad som händer när Kvick får en faktauppgift som visar sig felaktig. I det första Apojaure-förhöret berättar Kvick att han begått mordet ensam. Men åklagaren har sagt till sig på Penttinen att testa ett namn på Kvick. Känner du någon person som heter Johnny Larsson? Det är inte ett obekant namn, men... Vi talar här om ett dubbelnamn. Johnny Larsson Auna. Associerar till en person, men jag tror att jag associerar fel. Men i nästa förhör har Kvick en helt ny historia. Han säger att det är Johnny Larsson Auna som kört honom till Apojaure där de gemensamt dödat holländarna. Johnny hämtas och körs till Säters sjukhus där han konfronteras med Thomas Kvick som berättar om sin gamle vän Johnny Larsson Auna. Men det visar sig att Seppo Penttinen gett Kvick fel efternamn. Det där namnet, Larsson Auna, vad har du snappat åt det någonstans? Från dig. Utan mig? Ja, men det kan du inte ha gjort, för jag heter Farming. Och just det här med Auna, va? För det är ett gammalt släktnamn, alltså, som min pappa hette, va? Han hette Larsson Auna. Men jag hette inte Larsson Auna. Jag satt redan för ett mord, alltså, och jag kände hur jag varit mer och mer insnärjd i det här, alltså. Och jag hade inte så mycket att säga till honom. För Thomas Kvick var ju 100% trovärdig. Han var ju det. Och det var som var det värsta, alltså. Utan han trodde sten. Allt han sa var sant. Allt jag sa var lögn. Vi hade alltså en sexuell kontakt, du och jag. Vi onanerade åt varandra. Du, ska jag tala om för dig vad jag tycker om såna jävla svin som du, vet? Ska jag tala om det? Vi håller oss till spelet. Ja. Ursäkta mig. Ja, mycket har man varit med om, vet du. Och sen alla historier som de kommer med. Ta den här jävla bastuhistorien som Kvick berättade. Att jag hade suttit med honom i en bastu. Och vi hade bögat en bastu, vet du. Förstår du, vet du? Och då åkte de ju runt och frågade om kvinnorna som jag hade haft, om jag hade några homosexuella tendenser. Då började det att snurra i mitt huvud. Alltså, då förstod jag att nu är det någonting som inte stämmer. Jag känner min man, och bög är han inte. Thomas Kvick kunde inte Johnnys riktiga efternamn, utan använde det felaktiga namnet han fått av förhörsledaren Seppo Penttinen. Och det visar sig vara mycket som Kvick inte vet om Johnny. Vi brukade träffas kvällstid. Så brukade vi dricka pilsner i skolans bastu. Och sitta där och gagga och prata. Så ni har bastat tillsammans? Ja, precis. Men du, kommer du ihåg vad jag har för tatuering på mitt ben då? Du ser att jag har varit i bastu med dig och druckit pilsner. Kommer du ihåg vad för tatuering på ena benet? Nej, det gör jag inte.
Du gör inte det? Nej. Och vad har för tatuering på ryggen? Du gör inte det? Nej, inte. Men har man sett den tatueringen jag har på ena lår, då glömmer man aldrig. Och inte den jag har på ryggen heller. Jag lovar det. Då kommer man ihåg. För om du hade varit min polare, då hade du kommit ihåg den tatueringen. Det kan jag tala om för dig. Jag har några bizarra tatueringar som jag fick när jag var ung, va? På kroppen, va? Och den som har sett mina tatueringar, han kommer alltid ihåg mina tatueringar. För polisen som har sett mina tatueringar kommer alltid ihåg mig. Och bland annat så har jag en revolver på det här benet, va? Och jag har elektriska stolen på ryggen, va? Och det är bizarra grejer, alltså. Och sen har jag en handgranat på ena axeln, alltså. Trots alla oklarheter i Kvicks berättelse kvarstår misstankarna mot Johnny Farebrink när det bara är dagar kvar till rättegången. Men det finns ett bevis som åklagaren inte kommer förbi. En journalanteckning som visar att Johnnys hustru Ingela körts in till Södersjukhuset i Stockholm den 13 juli 84. Hur såg du på den här handlingen som kom fram? Det var ju en helt korrekt handling. Jag sa, han har ju ett alibi. Det finns ju inga möjligheter att han kan sitta och åka upp eller ner. Han måste ju, och samtidigt vara på Södersjukhuset. Den 28 december 95 läggs åtalet mot Johnny Farebrink ner. Men Kvick döms en månad senare och i domen står det att han kördes till Apojaure av Johnny som utpekas som medhjälpare vid mordet på det holländska paret. Johnnys namn nämns 26 gånger i domen. I dagens läge så vet jag det. Thomas Kvick har aldrig begått de här morden i Apojaure. För att då skulle jag ha varit dömd till livstidsfängelse. Så är det. Varför sitter jag här på ett behandlingshem i dagens läge? Varför sitter jag inte på Kumla eller på Halver? För de här holländarna. Jag sitter ju här. Och det är ju jävligt konstigt. Och Thomas Kvick sitter på Säter, inlåst. Han sitter på Säter, inlåst i så 20 år, alltså. Men likadant. Och bara det är en skandal. Och när den dagen uppdagas att det här inte är sant, va? Då jävlar kommer svenska rättsväsendet få plocka av sig mössan, alltså. Det kommer de få göra. Och gå ner på knä, alltså. För då kommer det bli en skandal som kommer att heta dugas. Alltså. Det ska jag lova, alltså. Man kan inte få svar alltid på alla frågor. Här har man inte fått svar på den frågan exakt hur han kom till platsen. Och i vilket sammanhang. Hade han Farebrink med sig hela vägen in eller inte? Jag vet inte. Jag vet inte, jag har ingen aning. Det vet du väl? Nej, jag vet inte. Du vet inte om Farebrink var där? Nej, jag vet inte. Det vet du inte. Hade jag vetat det hade jag ju åtalat honom. Johnny fick inte vittna i rätten och hans hustru Ingela fick inte berätta om hans alibi. Thomas Kvick har pekat ut flera personer som medgärningsmän i morden han erkänt. Flera av dem står inskrivna i fällande domar för mord, men ingen av dem har åtalats. I ett fall ville rätten höra en medgärningsman, men både åklagare och försvarare motsatte sig detta. Claes Borgström var Thomas Kvicks advokat. Nej, det har faktiskt inte varit min uppgift. Det har det inte? Nej. Varför inte? Nej, men det... Alltså, om jag hade haft föreställningen att Kvick är oskyldig och om jag hade tillmätt det någon betydelse, det är väl en person som han har utpekat som medgärningsman. Om han kommer till rätten och säger att nej, jag har inte varit med, så vad ska han annars säga? Vare sig han är en medgärningsman eller inte. Men även om det är en enad front som sluter upp bakom Christer van der Kwast i Gällivare tingsrätt, så hade vissa av dem börjat tvivla. I rätten beskriver kriminalkommissarie Jan Olsson tillsammans med rättsläkaren hur väl skadorna på mordoffret stämmer med Kvicks berättelse. Jo, vi gjorde ett bra arbete, sannolikt. Men så är det. Kände du några tvivel den gången över att domen mot Thomas Kvick var riktig? Jag kan väl säga, men jag är ju helt, att jag kände ett slags tvivel hela tiden. I juli 95 genomförde polisen en rekonstruktion i Apojaure där Kvick skulle redogöra för morden. Det är ju så att en rekonstruktion är något som ska ledas av den som ska visa, inte av någon annan.
Men här var det så att här hade vi då ett tält som var ungefär likadant. Det skulle placeras på den exakta platsen där ursprungstältet hade stått. Saker skulle läggas i den i tältet som det hade legat en gång. Och vidare så skulle två figuranter läggas i tältet som offren en gång i tiden låg. Så att den här misstänkte skulle komma på något sätt till ett dukat bord. Jag läser i protokollet att Thomas Quick fick så stark ångest redan när de kom till platsen att Quick måste medicineras med narkotikaklassade preparat. Ja, jo, jag minns ju det där. Alltså jag inser när vi närmar oss tältet där att jag har ingen susning om hur jag ska beskriva händelsen. Hur jag attackerar tältet eller människorna i tältet. Och när jag inte kan det så väljer jag alltså att få ett kraftigt ångestanfall. Alltså jag kunde inte berätta. Och jag var tvungen att styra undan från berättandet. Agerande i samband med angreppet mot tältet uppstod ett tekniskt fel på bandspelaren. Avbrottet varade cirka en minut. Tekniskt fel, säger sig på Pentinen. Avbrott på en minut. Men när videokameran går igång igen har det gått över en timme. Det hela avbröts och sen satte sig Thomas Quick, och jag vill minnas att var med Seppo Pentinen en bit ifrån och pratade. Alltså Seppo säger en sak som förändrar alltihop och som gör att jag begriper hur jag ska berätta. Han säger alltså så här: kommer du ihåg att du sa att du hade vikt upp nedre delen av tältkanten? För mig står det klart alltså hur jag ska agera och vad det är jag ska berätta. Ska markera med den här då? Jag gör det långsamt nu så att jag inte faller tillbaks. Sedan så började det igen. Och då började med, blev en väldigt samlad Thomas Quick som medvetet genomförde olika delar precis efter som den analys vi hade gjort. Men inför sitt vittnesmål i tingsrätten kände sig John Olsson ändå inte övertygad. Jämfört med kriminalteknikernas undersökning så verkade Quicks uppgifter från vallningen fullt möjliga. Att han kröp in i tältet genom det uppskurna hålet i tältduken. Men så upptäckte John Olsson bilder som tagits av de första poliserna som kom till platsen. Alldeles vid öppningen stod en soppåse med några tomma ölburkar lagda på toppen. Kunde verkligen någon ha krupit in i tältet utan att putta omkull påsen? Den frågan gnagde i Jan Olssons huvud under rättegången. Jag vet ju att där finns ju en försvarsadvokat som kommer ifrågasätta det som vi kommer fram till. Det ska ju finnas en försvarsadvokat, och det är ju absolut nödvändigt, som ställer de frågor och ställer frågor och har ifrågasättande karaktär för att belysa helheten. Men det hände ingenting. Det var helt tyst och jag tänkte så här: han måste väl fråga om den här soppåsen, advokaten. Så Jan Olsson sa inget i rätten om att soppåsen med den balanserande ölburken på toppen faktiskt talade för att Quicks version av mordet var osannolik. Det är efteråt så jag väl tänkt att jag borde ju ha sagt detta. Men det fanns ju hela tiden där att den här Thomas Quick, han var inte alls som de mördare som jag, utan han var ju annorlunda och det var ett fenomen som för mig var totalt okänt. Så att... Var det andra regler som gällde i den här utredningen? Ja, det var ju så. Jan Olsson tänkte fortfarande att kvickutredningen var så annorlunda att vanligt polisarbete inte riktigt räckte. Och vid den här tiden är det uppenbart att händelseutvecklingen med ständigt nya erkännanden
skapat en kärna av starkt övertygade personer. Åklagare Christer van der Kvast, terapeuten Birgitta Ståhle och förhörsledaren Seppo Pentinen. När jag träffade Greg McCrary, som utrett över 1000 mord, så varnade han för just den här typen av tätt sammansvetsade team. We all in law enforcement want to solve crimes. There's nothing wrong with that. But it can become a problem if they get too invested in a particular suspect or in a, you know, in a long-range program like this. You need to bring in fresh people and new people, and you need to challenge what it is you think you know. Och när jag börjar prata med dem som inte tillhörde den absoluta kärnan så hittar jag tydliga tecken på just det som McCrary varnar för. Efter domen i Appojaure-målet går utredningen in i en intensiv fas där flera olika mord utreds parallellt. Thomas Quick antyder att han mördat 10-åriga Helene Nilsson i Hörby. Men han kanske har alibi i form av ett terapisamtal vid tiden för mordet i mars 89. Kriminalinspektör Ann-Helene Gustafsson på Rikskrim fick uppdraget att förhöra terapeuten, och några dagar senare fick kommissarie Stellan Söderman utskriften på sitt bord. Och när jag passerar hans tjänsterum så är det någon som skriker inifrån rummet att jag ska komma in på rummet. Och i rummet då finns Christer van der Kvast och Stellan Söderman, kommissarie Stellan Söderman. Och Christer van der Kvast är mycket upprörd och skäller på mig. Och det här handlar just om det här förhöret med psykoterapeuten. Att jag enligt hans uppfattning hade överskridit mina befogenheter när jag pratade om mera saker än den 21 mars 89. Vidare sa han att jag skulle lära mig att inte göra om det här. Och att han inte var intresserad av vad någon psykolog hade att säga om Thomas Quick. I förhöret säger Quicks förra terapeut att varken hon eller överläkaren uppfattar Thomas Quick som mördare. Och hans historier om föräldrarnas övergrepp och annat stämmer inte alls med det som framkommit i terapin. Det var alltså dessa uppgifter åklagaren inte ville ha in i förhöret. Det har inte hänt varken före det här eller efter att jag har blivit utskälld för ett förhör som jag har hållit. Efter utskällningen beordrades Ann-Helene Gustafsson att göra om utskriften och ta bort de oönskade uppgifterna. Det slutade med att den här kompromissen, att jag skrev en promemoria med hänvisning till förhöret som bara innehåller uppgifter runt den 21 mars 1989. Du arbetar ju själv som utredare. Vad tycker du om detta att rensa bort delar av innehållet i ett förhör på det här sättet? Det får inte ske. Vi ska ju arbeta och vara objektiva. Vi ska ju ta tillvara det som både talar till någons fördel och som talar till deras nackdel. Det är inte mitt arbete att censurera ett förhör. Utan jag går hem till någon, prata med dem och nedteckna vad de har att säga. Och detta är inte enda gången som van der Kvast gått in och krävt ändringar av de som jobbat med förundersökningarna. Under 96 arbetar Quick-utredningen hårt med det som ska bli nästa fällande dom. 24-åriga Genan Levi hittades mördad 88, men trots en lång rad förhör så tyckte Quick inte att han fick någon ordning på historien. Alltså just i det här fallet så tror jag faktiskt inte att jag trodde av varken åklagare eller Seppo Pentinen. Jag tror inte att jag trodde det här. Varför tror du så? Därför att historien inte stämmer någonstans. Därför att jag inte kan presentera hur Levi dödades och med vad han dödades. Rättsläkaren konstaterade att Genon Levi sannolikt dödades med två kraftiga slag mot huvudet. Mordvapnet, en träpåk, hittades på brottsplatsen. Men Quick hade stora problem att uppge rätt mordvapen. I förhören uppgav han först att det var en sten, sedan en domkraft, därefter ett fälgkors, en kofot, en järnbit, en spade, en campingyxa och en vedartad träbit.
Och så här gick det till när han till slut förstod att det handlar om något som är betydligt längre än ett vedträ. Ser du någonting som längdmässigt eller grovdelsmässigt överensstämmer med? Ja, möjligen. Någonting. Någonting sånt här. Att offret var gällslaget med en påk var ju oerhört välkänt. Det stod i varenda tidning. Eller hur va? Det var alltså en ointressant faktor. Den faktor som blev intressant bevismässigt var ju faktiskt när han vid ett skede kunde inte bara ta upp en påk eller gren som motsvarade brottsverktyget, om man så kallar, utan också kunde beskriva känslan av det. Thomas Quick hade förhörts 10 gånger om mordet på Jena Levi när åklagare van der Kvast råkade ut för ett bakslag. Ett utlåtande där 2 rättsläkare beskriver hur Quicks uppgifter ändrats är motsägelsefulla och bitvis medicinskt omöjliga. Det märkliga med detta dokument är att man inte finner det någonstans i utredningen. En polisman har gjort en anteckning på första sidan. Felaktigt enligt Kvast. Just det. Vad kommer det sig att åklagaren ska bedöma om ett rättsmedicinskt utlåtande är korrekt? Det var helt enkelt att förutsättningarna, det här måste ha varit, ja det var väl Levi-fallet. Det var Levi-fallet. Just det. Och det var ju helt enkelt att de förutsättningar som hade presenterats för rättsläkaren för bedömning som utgångspunkt var inte korrekta. De var inte korrekta. Och jag kan ju inte låta rättsläkaren bedöma, göra sin bedömning på felaktiga uppgifter. Så var situationen alltså. Men Jan Olsson var med på mötet där det första utlåtandet diskuterades. Han minns att Christer van der Kvast gick hårt fram mot chefen för den rättsläkarstation där utlåtandet skrivits. Och där på det mötet så tyckte jag att det var en annorlunda, en egendomlig ton, framförallt från van der Kvast. Van der Kvast underkände även ett andra utlåtande innan en tredje version till slut godtogs. Och här har de tagit bort alla felaktiga, motstridiga och omöjliga uppgifter som Quick lämnat till tidigare förhör. Borta är fälgkorset, domkraften, campingyxan och alla de andra mordvapnen som Quick nämnt. Kvar finns bara slutversionen med träpåken. Jag har ju aldrig varit med om det att man påverkar sakkunniga på det sättet. Så därefter så vände sig van der Kvast till mig och då förstod jag att jag skulle bli nästa i tur. Och då började med mig med liknande ton. Att du skulle backa från vissa stolpar? Ja, jag skulle göra det. Och sådär. Jag vet inte, det var nästan som ett förhör i någon slags domstol. Men då sa jag bara det att jag sa till honom för då förstod jag att han var, att man målmedvetet drev detta till åtal. Då sa jag så här att ja, men hur kan du komma undan glasögonen? Så ett par glasögon som hittats in till den mördade genom Levi var en besvärande omständighet för åklagaren. Ett par år efter mordet hade polisen en misstänkt och man fann ett passfoto där den misstänkte bar liknande glasögon. Fotot och glasögonen lämnades till statens kriminaltekniska laboratorium för analys. Och där skrev vi ju ett förhållandevis starkt slutsats i det ärendet. Alltså vad vi kallar en grad 3 idag alltså. Mm. Som är ju näst högsta då på vår skala. Att starka skäl talar för att de här glasögonen matchar den här personen. Det är samma glasögon som har hittats, som finns på Ja, precis. Alltså att de här glasögonen som var hittade på brottsplatsen. Mycket talade helt enkelt för att de var de glasögonen som fanns på bilden av den misstänkte. En annan misstänkt än Quick var alltså knuten till brottsplatsen. Åklagare van der Kvast bad SKL att göra en ny bedömning. Vad kom ni fram till denna andra? I den andra undersökningen så kom vi fram till att det fanns ingen så att säga, nya fakta som pekade åt vare sig det ena eller andra hållet, utan att det var i princip samma nivå. Det var samma nivå helt enkelt som vi nådde
SKL stod fast vid sin? Ja, precis. Vi stod fast vid den första. Då vänder sig Christer van der Kvast istället till länskriminalens tekniska rotel. Jag håller med om att det är ovanligt att man behöver ifrågasätta ett expertutlåtande på det sättet. Det är ovanligt. Men jag vill påstå att i det här fallet hade jag befogad anledning att göra det. Länskriminalens utlåtande sår tvivel om glasögonen på passfotot är de som hittats på brottsplatsen. Christer van der Kvast har därmed två olika bedömningar som står mot varandra. Men att SKL redan gjort en andra bedömning har Christer van der Kvast hemlighållit och försöker dölja också när jag intervjuar honom. Visst, jag kan skicka till någon annanstans på SKL. Men det är lite grann var det för att säkerställa. Ja, okej, men då fick samma svar. Ja, visst. Du var inte nöjd med svaret. Nej, jag var inte nöjd med svaret. Du ville ha ett annat utlåtande som sa att det inte är samma glasögon. Christer van der Kvast är säker på sin sak. Rätt man är dömd för de 8 morden. Och han har 6 enhälliga tingsrätter i ryggen. Jag har ägnat 7 månader åt att granska ett enormt omfattande material. Jag har skrapat på ytan. Men det som överraskat mig är att så många inom rättsväsendet misstror utredningarna och domarna. Kanske finns nu förutsättningar för att gå till botten med alla oklarheter i fallet Thomas Quick. Jag vill att uppmärksamheten ska riktas mot den rättspsykiatriska vården och vad som kan för sig komma bakom de här murarna i terapisammanhang och så vidare. Jag vill att mina syskon ska få upprättelse. Jag vill att de påstådda mordoffrens anhöriga också ska få upprättelse. Jag vill att människor ska få klart för sig att vi lever faktiskt inte i ett sånt rättssäkert samhälle. Jag vill att människor ska upptäcka att domstolar manipuleras av polismyndighet och åklagarväsende och av faktiskt den rättspsykiatriska vården. Det är väl det jag vill. Och så vill jag för min egen frids skull säga som det är. Ja, hur är det då? Jag har inte begått något av de mord jag är dömd för. Och jag har inte heller begått något av alla de andra morden jag har erkänt. Det är så det är.